Välkomna tillbaka till en helgvlogg. Nu så ska jag in till stan för att luncha med en tjej som heter Chloe. Så det är det vi ska börja med. Men hörni, jag måste också bara säga det. Jag är så himla glad över att ni tittar på alla mina videos och kommenterar så mycket och att ni visar så mycket uppskattning på hur jag filmar och hur jag redigerar. Ni ska veta det, jag blir oerhört glad och jag läser varje kommentar, de betyder jättemycket för mig, så tusen tack. En liten påminnelse är att ni kan trycka på det här lilla hjärtat som är nere i ett utav hörnen för att prenumerera på kanalen så ni inte missar någon video, för det vill man ju inte. Tänk om man skulle råka missa en video. Fy fan, hur ska man då veta vad som har hänt i mitt liv? Det går inte. Helt omöjligt att veta. Mickey var. Va? Mickey också. Ja, Andreas liv kan inte missa någonting om. Och Chloe och Sacko ska vi vara. Och Chloe och Sacko. Och allting däremellan. Det är ju så mycket som händer i våra liv, va? Okej, hejdå älskling. Hejdå, hjärtat. Vi ses sen. Puss, puss. Puss, puss. Älskar dig. Like a cargo, you will carry me. I just hope you know my depth, even though it makes no sense. Tjo kattpappan. Nu har jag mött upp kattpappan efter att jag varit och lunchat i stan med Chloe, Victor och Chloes väninna som jag inte kommer ihåg vad hon heter. Men jag filmade inte ännu så att det har inte så jättestor betydelse då. Finns det någon mer information vi behöver kring den? Mer information behövs inte. Nu är vi på Ikea och ska handla en ny kastrull för Andreas tog sönder. Så vi ska köpa en ny kastrull och sen ska vi köpa nya dynor eller sån här material kring dynorna till våra utemöbler, för de har börjat mygla. Skitäckligt. Vi köper några hela dynor. För de dynorna har också börjat. Okej, så att nya dynor till uteplatsen. Så det ska vi göra. Yes. Ja, då kör vi. Okej, kan vi prata om det här eller? Alltså det var det roligaste jag varit med om. Ja, yeah, alltså kan vi prata om det här? Nu pratar jag om det. Människor på f***ing Ikea. Alltså jag blir tokig, vad är det för anarki egentligen? Alltså så här. Okej, akta bilen. Men, alltså. Vad gör du? Ja. Alltså, det här är ju sjukt. En tant gick förbi och drog sina stolar mot bilen. Alltså, och så här. När jag tutar på henne, hon bara. Jag säger ju det! Det är något fel på människor som tar sig till Ikea! Jag blir tokig! Alltså vad är det såhär, du vet såhär, folk vet inte hur de ska. Man har en bred gång. Och det är såhär, det får ju plats två. Nej, det är såhär, gå runt i mitten, gärna två, gärna tre personer. Kanske lite kassa, lite kundvagn. Är lite överallt, man kan inte komma förbi. Jag blir tokig! Men såhär, vad fan är det med er? Det är ingen jävla semester, vi är här på shoppa, flytta på er folk. Och sen så den här jävla snubben som stod bakom i kön. Fyra gånger slår han in grejerna i knävecket på mig. Jag har ju lust att bara, hej, just nu vill jag på Mike Tyson och bara, ding ding. Han var så, ni ska ha sett Andreas, hur kan. Han var så jävla arg. Alltså jag blir sällan arg. Men sånt här blir jag tokig på. Mm, ändå. Han ställde sig bakom kön när jag skulle gå och köpa kaffe. Vad har du, liksom? Nej, vad äckligt. Du har i kaffet. Alltså, hjärtat. Jag stoppar ner den där. Snygga förberedelser. Jag stoppar alltså ner min servett i kaffet. I kaffekoppen. Tror du att det var tom eller precis? Trots att du köpte den precis. Ge mig bilnyckeln, nu kör vi. Nu kör vi, Britt-Marie.
okej, nu är det så här, det har hunnit bli kväll och Andreas har stuckit iväg på bio med sin kompis. Och jag är hemma och jag är sugen på att träna. Nackdelen där vi bor är att det går typ inte att gå någonstans. Att åka till gymmet från oss med bil tar 5 minuter, det är skitnära. Men ska man gå till gymmet härifrån så tar det typ en timme. Det doesn't make sense, men så är det. Det tar skit lång tid för det finns inga gångvägar riktigt. Men då fick jag en liten snilleblixt, hörni. Jag kan ju träna hemma. För det finns ju massa såna här cardio workouts på YouTube. Det här kommer vara så jävla pinsamt och det här kommer bli så cringe så att det är helt sjukt. Men jag känner, skitsamma. Vad är det värsta som kan hända? Att hela svenska folket ser det och att jag nästa år får inte vara med i Let's Dance igen. Nu jävla ska du svettas. Jag trodde inte jag skulle svettas så mycket. Men jag ska erkänna, jag gjorde faktiskt 2 pass. Alltså jag gjorde först en latinmusikinspirerad workout. Och sen efter den så hittade jag en hiphopinspirerad dansworkout. Så den sista var lite mer fokus på rumpa. Det var mycket så här lågt liksom. Och den första var mycket armar och ja, fart och flykt. Men alltså det här var ju skitbra. Det här ska man ju lätt köra ifall man inte har tillgång till det. Det är bara googla, eller det är bara skriv in på YouTube dance workout videos så kommer det. Åh, fan, jag har fått 100 år. Hur mycket som helst. Men nu måste jag hoppa in i duschen. Jag är så svettig och Andreas kommer nog hem vilken sekund som helst. Så vi lägger på så hörs vi imorgon när det är fredag. Godnatt. Ja, då är vi ute på en liten morgonpromiss med hundarna. Skönt som fan. Jätteskönt, vi gjorde det här igår också, men då filmade inte jag. Nej. Men svinskönt verkligen, för det börjar äntligen bli lite bra väder. Vi ska ju till Gävle sen, för där har mamma och hennes man ett landställe. I Granön heter det området, så dit ska vi. Superfint. Ja, och du ska hjälpa till med en grej. Plocka ner båten. Ja, de har en liten motorbåt som ska ner i vattnet, så förhoppningsvis så kommer vi åka runt lite i den. Det är väl inte så liten egentligen. Det är ingen japp. Nej, men så det blir mysigt. Så nu ska vi traska vidare, sen åker vi till Gävle. Häng med. Så då är vi hemma från våran lilla promenad igen. Och utanför dörren så stod det ett bud som hade kommit från Depend Cosmetics. Så jag tänkte att vi ska ta och kika lite vad som finns i de här boxarna. De var ju jättefina. Jag misstänker att det är deras nagellack. Till slut kommer jag behöva säga till Depend att sluta skicka alla de här nagellacken. För att jag har typ på riktigt 1 miljard av de här minilacken. Nu säger inte jag det för att verka otacksam. Men jag har inte så många fingrar att måla på Depend. Okej, här har vi en påse med lite minilack. Alltså de här är ju fruktansvärt bra. Just för att de är så små och lätt att ta med sig. Och de kommer så mycket härliga olika färger. Och i den andra boxen. Ska vi se vad som finns. Jag hoppas ju att de har skickat lite fransar. För det använder jag ju mig oerhört mycket av. För de har ju också egna fransar. Samt våtservetter och massa annat skoj. Här har vi ännu fler lack. Men alltså de är jättefina. Så tack snälla Depend. Men vet ni vad jag ska göra med de här? Jag ska ju hålla ett litet event nästa vecka. Så jag tänker om jag kanske ska vara snäll och bjuda på minilack till alla som kommer dit. Det vore väl mysigt. Ja, men nu blir lite kaffe som jag precis har kokat klart eller bryggt klart. Sen så ska jag hoppa in i duschen och göra mig i ordning. Så taggar vi till Gävle. Så, nu sitter vi i bilen. Yes! Och vart är vi på väg? Granön! Granön som jag trodde låg i Gävle, men det gör det visst inte. Nej, för det ligger i Tönnebro. Ja. Eller, vi har Tönnebro och så är det bara så här. Ute i kusten, där ligger det exakt. Och Tönnebro är stoppet där vi brukar åka. Ja, nu är vi framme.
jäkla mygg. Ja. Klockan är 8 och det är så jävla mycket mygg här så att det är helt sjukt. Tjena Leonora. Tjena. Hej mamma. Så, nu är vi framme på landstället. Mamma har, eller hela familjen har lagat mat, jättesnällt. Ja, vi ska kolla lite på Let's Dance-finalen som är nu på tv. Men jag insåg precis att jag tycker att alla danser ser exakt likadana ut. Jag ser ingen skillnad på en salsa, blubble och en tango. Och du är duktig älskling. Dukar att ha dig. Alltså det här måste ju vara det mysigaste med landet. Öppen brasa. Vad har du hittat där, Chloe? Vad har du hittat där? Chloe, ge mig den. Ge mig den. Chloe. Chloe. Ska jag bara dra nu eller? Hur många badrum var det? Två badrum. Är du med? Ja, jag är med. Alltså du behöver inte oroa dig. Morgon hörni, det är lördag och idag ska vi flytta på våran båt. Den ska ner i vattnet och ja, det är schemat för idag. Stiligt älskling. Det där ser inte skönt ut. Det är lite små kallt vatten faktiskt. Nej. Jag ska gissa på 8-9 grader kanske. Har det så kul då? Tack, eller vill du åka? Nej, vi ska åka bil. Mamma hittar inte hem utan mig, vet du. Nej, ja. Såklart inte. Vilket teamwork. Ja. Så nu ska vi åka och lämna den här fina kärran, draggriset. Nu är hjulet nere. Nu tänker vi dag. Hur går det? Kom igen då! Kör! Ska vi fråga någon om hjälp? Det är inte jättemycket folk här att be om hjälp. Det gick ju bra. Det gick alldeles utmärkt. Vi fick hjälp av en trevlig herre inne i fisk- eller båtbutiken. Annars hade jag inte klarat det själv. Nej. Men det var så att Lennart och Andreas gav oss lite fel instruktioner. Så att det var faktiskt inte vårt fel. Det är inte bara lite. Det här var jättefel. Helt felaktiga instruktioner. Men nu är båten i. De är ute på vattnet. Och vi ska till vänster. Och vi ska till vänster? Ja. Jag har röstat till höger. Nej. Nej. Okay, och vi ska till höger. Nej, vänster. Vänster? Ja. Ditåt. Höger, vänster. Så var det. Vi ska till vänster. Nu är det rakt fram eller? Höger. Du kan inte köra rakt fram. Oj. Nej. Eller jo, det hade gått. Ja, men vi ska ditåt. Tror jag. Nej, tvärt. Backa. Det var rakt fram, ursäkt. Gud, jag hade lätt mamsen. Nu är det dags för lunch. Fiskhare restaurang, välkommen. Tack älskling. 250 kronor. Oj, som taget. Ja. Alltså de har så goda sillar här. Jag älskar sill. Oj, gud vad många sillar du har tagit. Jag har bara tagit två sorter. Mm-hmm. Så, en tallrik med bara sill. Dröm. Howdy. Hej. Allihopa styrar på Leonoras Alexandras tallrik. Mm. Vi har tagit massa olika sillar. Mm. Vi har kräftsill. Ja, massa sill. Ja, massa sill. När man inte har med sig regnjacka eller regnskor, då lånar man Lennarts regnskor och mammas regnjacka. Så springer vi till bilen. Alltså fy fan vilket väder. Vänta på mig hörni. Bra jobbat. Ja. Är du med eller? Ja, jag är med. Bra. Nu kör vi. That you up to no good. Everyone has been telling me that you got me hooked. You're playing it big time. You're feeding me lies. Everyone has been bugging me to sever the ties. But I would never, ever, ever would have believed them. No reason. Sometimes
Sometimes the truth is hard to see. But never, never, ever, ever seem to be over. Okej, så hörni, då är det dags för mig att lägga mig. Klockan är 10:30 och imorgon ska vi gå upp hyfsat tidigt för att förhoppningsvis åka lite med båten. Och sen ska vi åka hem till Stockholm för att vi ska ju gå på en lägenhetsvisning som är 3:30 tror jag. Alltså det här är drömlägenheten. Alltså den är så jäkla fin. Och jag hoppas verkligen att jag och Andreas får den. Ja, så ni får helt enkelt hålla tummarna på oss. Att vi får den. För där ska vi skaffa barn och bilda familj. Typ. Nej, men förhoppningsvis så liksom blir nästa boende det boendet vi bor i. Länge och liksom skapa vår familj i. Vi får se, hörni. Men jag filmar lite imorgon också, så kör vi vidare då. Godnatt. Lucky, lucky, lucky me. Uh-oh. Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky, lucky, lucky me. Uh-oh. Lucky, lucky, lucky. I won't let the door hit when I leave. Shoulda known by your rap sheet that you were. Söndag idag då. Så nu är vi ute på bryggan. Klockan är typ 10 på morgonen. 11 kanske. Och Lennart håller på och fixar och donar. Men alltså jag måste visa er. Det finns en annan båt här. Vi måste gå försiktigt dit. Där är en fågel som har lagt ett litet bo. Med små ägg. Men den är på hugget. För varje gång jag kommer nära så flyger den iväg. Dun, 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 dun. Ska jag vända kameran försiktigt här så kanske ni ser. Där sitter fågeln och ruvar på sina ägg. Mama bird. Är Andreas med på båten? Ja, på båten. Ja, det är det vi. Ja, hej hej. But now I am telling you I'm going to smile. But I would never ever ever would have believed them. No reason. Sometimes the truth is hard to see. But never, never, ever, ever seem to be over. I saw her, so I'm happy I got freed. Lucky, lucky, lucky me. Nu har vi kommit tillbaka från en underbar tur på båten och nu ska vi åka tillbaka mot Stockholm och vi ska gå på den här visningen av det nya boendet. Va? Hundmat, aha. Så vi hade visst glömt hundmaten. Vad var det jag sa? Jo, nu ska vi åka på den här husvisningen. Så får vi se om vi förälskar oss lika mycket till boendet som jag gjort online. Så spännande alltså. Vi är i Stockholm igen. Vi höll precis på att krocka, men vi överlevde. Nu är vi i alla fall i Stockholm igen och vi är snart vid den här lägenheten som vi ska gå på visning på. Och högst troligt så kommer vi inte flytta in där. För det är lite över våran budget. Så att... Men man vet aldrig. Nej. Det här är en människa som är väldigt, väldigt positivt inriktad när det kommer till att kunna köpa saker. Till exempel en lägenhet som man gillar på bild. Jag vill också väldigt gärna bo där. Men jag är med den här realisten som bara så här, åh fan. Vi har inte så många miljoner. Nej. Så att, vill ni någonsin köpa någonting med Alexandra, no problem, hon fixar det. Ja. Hon bara bra bra. Jag bara trollar fram cashen. Ja. Jag och Andreas har kommit på en ganska bra deal så vi ska erbjuda mäklaren. Vad sa vi? 3,5 miljoner och 5 swipe-ups på Instagram. Taget. Det blir skitbra det här. Ja, tänk långsiktigt. Oh my god, där är den. Vad fint det är! Ja. Jag börjar gråta. Nu är vi hemma igen och vi har kollat på... Ja, jag pratar med vloggen. Va? Jag pratar med vloggen. Jaha. Då har vi kikat klart på våningen och vi är hemma i vår, ja, vår lägenhet nu. Jag är ju fortfarande lika förälskad i den här nya våningen så att jag vill ju lägga bud. Men några saker måste kollas upp innan så jag ska ringa min revisor imorgon för att det är ju söndag idag. Så imorgon ringer revisorn, kolla läget. Men jag skrev upp mig på den här intresserade listan. Så får vi se. Vi får hålla tummarna för mig. För jag vill jättegärna ha den här våningen. Alltså ni kommer dö
när ni ser den. Nej, ni ska inte dö, men ni fattar att man bara wow, jag vill ha den. Okej, hörni, men nu ska jag lägga på den här videon så att jag kan börja klippa ihop den och publicera den, så ni får upp den i lagom god tid. Glöm inte att likea videon och glöm inte att det kommer upp en ny video på onsdag. Vi ses och hörs då.